Varsågod. Ja, att jag skulle utveckla det var något av en överraskning. Men jag har lovat att jag ska prata om ansvar. Mitt, ditt, ingens eller allas. Men innan jag, som bakgrund till det här, så tänkte jag säga någonting om moraliska agenter och moraliska patienter. Två termer som, och begrepp som kan vara värdefulla att känna till, tycker jag, i den här diskussionen. Den här unge herrn är vad vi skulle vilja kalla för en moralisk patient. Det vill säga att den här individens intressen och väl och ve räknas. Att hur jag behandlar den här människan påverkar hur man bedömer vad jag har gjort. Så om jag har gjort något dumt mot en sån här människa så räknas det mig till min nackdel. Medan om jag till exempel tar och slår på en sten jämfört med om jag slår på en människa, så inte så att jag gör något moraliskt fel. Liksom. Det är en moralisk patient. En moralisk agent däremot är någon vars handlingar kan utvärderas moraliskt. Alltså i stort sett kan man säga någon som vi kan tillskriva ansvar. Och den här individen på bilden är ju då i process att bli en moralisk agent. Han är inte tillräckligt gammal för att vara en fullfjädrad moralisk agent som ni och jag. Men han befinner sig i en process som utvecklas till att bli en moralisk agent också. När det gäller klimatfrågan och framtiden så är det en intressant fråga, nämligen att de som kommer att påverkas mest, de eventuella moraliska patienterna, ja, de finns inte än. Och vad vi gör nu kommer i viss mån att påverka deras möjligheter att överhuvudtaget finnas. Och det krånglar till det lite grann när man pratar om ansvar. För ansvar är ofta någonting som man tänker sig att jag har ett ansvar gentemot någon annan. Men det där är en liten komplicerande faktor. Vi har pratat mycket om ny teknik. Jag tänkte prata om gamla saker delvis. Inte teknik utan om ansvar som är väldigt gammalt. När man försöker reda ut vad ansvar är för någonting, så är man faktiskt hjälpt av den här mannen och vad han tänkte, Aristoteles. Man brukar nämligen prata om att för att någon ska vara ansvarig för något, och det finns ansvar i olika bemärkelser. Det finns ju ansvar i en juridisk bemärkelse, en moralisk bemärkelse, och det finns också ansvar som är bakåtblickande respektive ansvar som är framåtblickande. Att ansvar som är bakåtblickande är ungefär att vem är skyldig till att någonting har inträffat? Och ansvar som är framåtblickande, det är ju då, vem har ansvaret för att se till att någonting kommer till stånd eller att något händer? De här hänger ihop, men de är inte nödvändigtvis samma sak. Och det visar ju klimatdebatten då. I vilken mån ska ett tillbakablickande ansvar för historiska utsläpp till exempel ligga någon i fatet och innebära att det finns ett särskilt framåtblickande ansvar? Men för att man ska vara ansvarig för någonting så brukar det krävas att de så kallade aristoteliska ansvarsvillkoren är uppfyllda. Och det första av de här villkoren har att göra med orsakssamband. Man kan bara vara ansvarig för sånt som man på något sätt är inblandad i att orsaka. Det verkar konstigt att säga att man är ansvarig för någonting där man inte alls har på något sätt kausalt påverkat det här. Men det räcker inte, utan det är också så att man förväntas vara ansvarig bara för sånt som man gör någorlunda frivilligt. Om jag blir tvingad till någonting så innebär det att jag är åtminstone inte fullt ansvarig för det jag gör. Där känner vi igen från juridiken också. Och slutligen då, kunskap eller vetskap. Att man kan vara bara ansvarig för sånt som man känner till någonting om eller för sånt som man rimligtvis borde ha kunnat känna till. Och när det gäller klimatfrågan så, ja, vi vet ju ganska väl vid det här laget. Det har vi sett under förmiddagen, att vi vet ganska väl vad vi kan göra. Och ofta så handlar det här om, pratar vi då om enskildas beslut och enskildas handlingar. Vi väljer, konsumenten har ett stora möjligheter att göra fria val, sa Anna till exempel här före presentationen. Ibland kan det här vara lite illusoriskt. Det här är en karta över
möjliga varumärken som man kan välja. Det här kommer från Philip Howard som väl har varit och hälsat på oss på SLU någon gång tror jag. Det här är då ett antal olika varumärken man kan köpa bara när det gäller läsk i ett antal snabbköp i Michigan i USA. De här små färgglada är då olika varumärken man kan köpa. Men man kan konstatera att alla de här varumärkena ägs i sin tur då genom diverse licensförfaranden och annat av ett ganska litet antal stora aktörer. Trots att det då finns en jättestor mängd varumärken så finns det inte så många saker att välja på. Så det här när man pratar om frivillighet och kunskap och vetskap och ansvar hos en konsument så måste man ha sånt här i åtanke. Att de val vi gör kanske är lite annorlunda än de som vi faktiskt ser ut. Sen har vi också den här tanken om att det jag gör, vare sig jag nu är svensk eller kines, en av 9-10 miljoner eller en av 1 miljard, att det är obetydligt. Man pratar ibland om moralisk matematik, att hur ska man dela upp det här ansvaret beroende på hur många vi är. Här har jag lånat lite tankar från Bengt Brylde och Joakim Sandberg som har bland annat skrivit en bok som heter Hur bör vi handla? De har några funderingar på hur kan man se på individens ansvar givet det här vi vet nu mitt bidrag kanske inte alltid har någon direkt påverkan på världen. Det kanske inte är det så att bara för att jag köper en viss sak eller låter bli att köpa en viss sak så blir konsekvenserna på ett visst sätt. Och man skulle kunna börja med Immanuel Kant och säga att ja, men tänk om alla gjorde på det sättet. Alltså ungefär det här att men vi bör väl handla på ett sätt så att alla skulle kunna handla likadant. Annars är det något oförnuftigt. Om jag tänker att jag gör något men jag skulle inte kunna formulera en regel om att alla skulle kunna handla på precis samma sätt. Så det är den ena tanken där. Att så kan man förhålla sig till det. Så att vi har en plikt att göra på ett visst sätt. Därför att tänk om hur såg det ut om alla gjorde på samma sätt. Men man kan ju också konstatera att ja, även om det nu är så att mitt bidrag till det här är väldigt litet så är det ju så att det vi gör tillsammans, det vi åstadkommer gemensamt i form av utsläpp av växthusgaser, det är uppenbart fel. Och ja, om man nu är en del av en grupp som gör någonting fel så följer väl kanske det en plikt att göra någonting åt det på vilket sätt det vara må. Och här pratar man ibland om signalvärden. Vi pratar om att Sverige skulle kunna gå före, men också att individer skulle kunna gå före och visa på ett sätt att göra rätt. Och det här skulle då kunna generera liksom snöbollseffekter. Andra hänger på och så blir det en stor snöboll som kommer i rullning. Och det här är några skäl för att man kan peka på att ja, men det finns saker och ting som även vi som individer skulle kunna göra. De slutsatser som Sandberg drog, det var det här att ja, vi kan göra mycket nytta, vi kan göra mycket nytta och fokus bör kanske vara på att engagera oss politiskt snarare än att fundera precis på vad vi köper i varje ögonblick. Där har vi störst möjligheter att göra skillnad. Jag tycker inte det här är uteslutande på något sätt. För det är en vanlig missuppfattning att om man gör det ena så slipper man göra det andra och om man funderar på vad man köper så behöver man inte fundera så mycket på att förändra samhället i en viss riktning. Men, tycker jag man ska komma ihåg, även om man inte alltid lyckas i sin uppsåt och göra rätt, även om man kör bil någon gång ibland trots att man vet att ja, kanske vore bättre för klimatet om jag lät bilen stå där, så behöver det inte nödvändigtvis innebära någon dubbelmoral. Givet att vi är aktiva både som enskilda individer och att vi verkar för att förändra samhället i en viss riktning. Vi kommer inte alltid att lyckas fullt ut. Men jag tycker det är en ganska tråkig utveckling det här att om någon argumenterar för att vi kanske bör höja skatten på bensin till exempel eller något liknande. Ja, men du tog ju bilen i morse, du ska inte snacka. Och det tycker jag är tråkigt och jag tror att det är kontraproduktivt. Och alla de här sakerna tycker jag påverkar hur man kan tänka kring ansvar. Och det hoppas jag att Aristoteles och Kant kan hjälpa oss med under den här eftermiddagen. Och jag tackar för det.